Hej Sverige! Jag har kommit till Stockholm för att konfrontera chefredaktören på Expressen, Thomas Mattsson. Och för att konfrontera journalisten Diamanten. Ja, jävligt lugnt i mångkulturella Vasastan. Jag kanske är den första flyktingen på plats. Som gick hem till Fabian och röjde hans identitet online och gjorde den offentlig. Hej, jag presenterar mig. Diamant Salih heter jag. Jag är reporter på tidningen Expressen. Ja, hej, hej. Skickad av Expressen. Ja, hej. Vem är du? Är det du som är Fabian? Så nu tänker jag slå tillbaka med samma medicin. Spelplanen är densamma. Vi kan använda samma metoder mot dem. Kommer de hem till oss så går vi hem till dem. Vindarna börjar vända nu och det är dags att alla svenskar enas och följer med vinden. Vi kan göra precis samma sak som de kan göra mot oss. Det är ingenting att vara rädd för. Det är bara köra all in, stå bakom varandra. Sverige behöver enighet just nu, att vi står bakom varandra. Om jag kunde ta mig hit från Helsingborg till Stockholm för att stå ut för Fabian. Jag vet inte vem Fabian är, jag känner inte ens Fabian. Men han är en del av oss, han är en del av yttrandefriheten. Han är en medborgare i Sverige och han ska skyddas. Vi ska ställa oss bakom varandra. Det finns liksom ingen ursäkt till att ignorera det. De utsatte hans familj för fara, hans familj mottog hot om att hans fru skulle bli våldtagen, hans barn skulle bli våldtagen och allt detta är tack vare Diamanten och chefredaktörens samarbete. Så nu ska de få smaka på samma medicin. Jag kommer börja med att gå hem till Diamanten och sen kommer jag ta Mattsson, chefredaktören på Expressen. Kan jag så kan jag. Diamanten är inte hemma. Han är inte hemma. Hej Sverige, det är Tjej från megafonerna. Nu är vi tillbaka för tredje gången hos Diamanten. Ska vi se om han öppnar. Och så ska vi se vad han har att säga om att trakassera folk för olika åsikter. Nu går vi. Nu är vi hemma hos Diamanten för fjärde gången. Jag har sett på fönstret att han är hemma denna gången. Det ska bli spännande. Jag har längtat. Vad är med att säga? Ja, som sagt, han bor ju väldigt mångkulturellt i Vasastan. Kom så ska vi se var rasismen har tagit Diamanten någonstans. Ja, har vi folk där inne? Ja. Har vi folk där inne? Det är folk där inne. Ja. De vill inte möta verkligheten. Dessa modiga, dessa journalister. Besöker en person och gömmer sig för livet. Thomas Mattsson! Kom ut nu! Vi misstänker att polis eller väktare är på väg. De kommer nog bli livrädda för detta den första gången de får se en invandrare i dessa områden. Thomas Mattsson, kan du förklara logiken bakom att Fabian hängs ut med namn och bild utan att vara misstänkt för ett brott med en invandrare som fredsbedövas på grund av misstanke om våldtäkt krigsnas? Kan du svara på den enkla frågan? Gå hem till oss, det går bra, men att vi ska konfrontera dem, det vill de inte. Vi blir alltid hänvisade till dig, så det är därför vi kommer hit. Han vägrar öppna dörren, vi har knackat flera gånger på honom och vi vill inte honom något illa, vi vill bara ställa lite frågor till honom. Men han vägrar. Så det är typiskt svensk media. Att gå hem till andra går bra, men så fort de ska få besök så går det inte så bra. Du gick hem till Fabian, så nu kommer vi hem till dig. Vi vill gärna veta varför du använder din yrkesroll till att trakassera människor. Varför avpixlar ni Fabians ansikte när ni är så måna om våldtäktsmän? Det vill vi också ha svar på. Kom igen nu Thomas, det tar kanske 5 minuter av din tid. Jag kommer inte ge mig, jag kommer komma tillbaka fler gånger. Kom igen nu Thomas.
5 minuter av din tid. Ni tjatar om mångkultur. Nu är den utanför din dörr. Kan du komma ut och möta den? Prata lite med mig. Han vill inte släppa in mångkulturen. Ja, hur ska vi sammanfatta detta? Vi börjar dagen med att hälsa på Diamant på Expressen. Han var inte hemma. Det var släkt. Så vi begav oss mot Mattsson. Thomas Mattsson, chefredaktör på Expressen. Han var hemma. Men han ville inte öppna sin dörr. Knackade flera gånger. Jag till och med försökte hålla en trevlig ton. Bjuda ut honom. Men nej, han kom inte ut. Istället går vi ut från porten. Och då började en kille förfölja oss med kamera. Som precis steg ur en bil. Eller kom precis när vi gick ut. Som att Mattsson hade ringt honom. Var vi än gick så gick han. Jag vände mig om så märkte att han fortfarande var bakom oss. Så sa jag, ja han spionerar säkert på oss. Så vi väntade in honom. Men han bara gick förbi. Jävligt bra på att spela teater kan jag säga. Och sen skulle vi mot Expressens kontor, själva byggnaden. Då står den killen där inne och filmar ut. Och det är helt sjukt egentligen att de hälsar på en vanlig medborgare och anklagar honom för det klassiska nazism. Det är helt okej. Så fort man söker upp dem, ser om de står bakom sina ord, då öppnar de inte ens upp dörren. Påminner inte detta om kommunism så vet jag inte riktigt vad som gör. Att inte kunna ha en åsikt utan att bli förföljd i Sverige 2017. Och dessutom är det, alltså ni ser ju själva hur de här männen och kvinnorna bor som jobbar åt makteliten istället för att kritisera dem. Spelplanen är öppen, de kommer hem till oss. Gå hem till dem. Ni ser ju själva hur de är. Tänk om en 10-20 pers. Nu kommer en mystisk bil som tittar ut på oss. Ja, jag har ingen aning vem det var. Säkert Mattssons underhuggare. Tänk bara ett besök, vilken panik de får. Tänk om 10-20 pers besöker dem dagligen 7 dagar i veckan. Jag lovar er, de kommer tänka om när de ska hänga ut folk. Nu tror de att de har, i sin lilla bubbla så tror de att de har majoritetsstöd av folket. De tror att de är orörbara, att de inte går att komma åt. Bara gå dit, filma, intervjua dem. De till och med trakasserar Fabians dotter och hans fru. Henko, till och med han kontaktar Fabians dotter och försöker skrämma henne. Ett barn. I min värld är det inte långt under pedofil. Alltså det är inte långt ifrån att när man kan ge sig på barn så det är inget man ska blunda för. Ni ska inte backa aldrig. Och till Expo och researchgruppen och kaviarvänstern och alla jävla clowner som är där tror att ni på något sätt besitter någon makt. Det gör ni inte. Makten sitter hos folket. Och jag är här för att få folket att inse detta. För när folket har insett detta så kommer ni inte ha några jobb kvar. Ni lever på konflikt. Ni växer på konflikt. Ni vill hålla oss isär. Ni vill hålla mig i någon jävla ghetto-mode så att ni kan få hjälpa mig. Och ni vill stämpla alla svenskar som förtryckare. För att då blir vi ännu mer offer. Och då kan ni känna er ännu mer goda. Nej, så jag tror det kommer också. Ingen som är rädd för er. Är det någonting historien har lärt oss så är det att vänstern är hycklarnas sida. Och det här gnället om rasism och högerextremism, det är inget annat än vänsterns kadaver. Det är ingenting som bara växer upp av sig själv genom att kväva majoritetsbefolkningen och sätta minoriteters intresse för allt annat, även om de gör fel. Då göds ju nazism. Att värna om sitt land och sitt folk. Det är ganska naturligt hos alla. Förutom oss godhetsknarkar vänstern. Där vill man värna om alla andras kulturer, inte om sin egen. Och ni kan förvänta er att det kommer komma en artikel om mig eller vad. Ja, de kommer säkert pressa på något klyschigt. Det kan vara allt från antisemit till nazist, kompisanhängare / terrorist. Jag vet inte vilken epitet jag kommer få, men jag kan lova att jag har med invandrarvänner och med judiska vänner en hela vänstern kombinerat. Ja, jag kommer överens med alla. Jag är inte partibunden. Jag tror inte på ideologi. Jag står fast vid kärleken till Sverige. Alltså.
även ni invandrare, ni måste rycka tag i er själva. Så vi är 2 miljoner här. 2 miljoner. Så ska det dags att börja särskilja de dåliga från de bra. Och sen så gnäller ni på varför svenskar generaliserar. Det är konstigt när ni sitter tysta. Men ni växte upp här och era barn kommer växa upp här. Har inte de rätt till samma trygga framtid som ni hade? Det är en skam, alltså. Det är en jävla skam att säga att invandrare blir arga på mig för att jag inte skyddar. För att jag är själv utlänning och det innebär att jag är släkt med alla utlänningar och jag måste skydda dem till varje pris. Fuck that. Aldrig i livet. Det gör jag inte. Så särskilja de dåliga från de bra. Då ska ni nog få se på en förändring. Sverige har gjort vad det kan göra. Det finns inget mer Sverige kan göra. Säg något annat land där minoriteter har så bra som i Sverige. Så det är dags att ge tillbaka nu. För svenskarna har börjat vakna. Och när de vaknar på riktigt, då kommer ni få det som alla sitter och fasar för. För nu har de blivit så spottade på så länge så för mig är det ett under att de inte har tappat det än. Så håll ihop för Sverige. Sunt förnuft. Behövs ingen diskussioner om vit och svart och kön. Det är sunt förnuft. Håll ihop för Sverige. Bashir Ambani, over and out.